Det är klockan 9 såklart. Så, därefter har du ramåt på 252 grader. Bra att se dig från Romeo Quebec, Romeo Quebec samt Hotel Bravo utgår mot eldsändningarna. Då har slut. Då utgår vi mot HB1, markering. Woho! Fan, är vi full av stuff i vagnen? Vad sa du att jag hade? Massa grejer i vagnen. Helvete, RPG-7! Nej, RPG-2! Vår emblem, vad tänker du gruppera sen när vi sitter av? Det här är för jävla bullshit. Bra vad att säga från Sierra Quebec, jag avser ta lämpliga skottstången. Det är någonting som inte stämmer, för jag har ju typ radio på plutonen. Från den platsen, slut kom. Passerar vi hjullinjer nu? Drit, då är det på dig. Andra försvarslinjer. Höjd. Det blir utmärkt, precis. Då kan jag ha dig upp. Ja, bra, klar, slut. Romeo Quebec, Romeo Quebec. Vänta. Ska jag ta den? Mitt 10 säger. Vad tror du alltså från Romeo Quebec? Från Bravo Sierra. Romeo Quebec kan gruppera sen nere vid ladan när jag sett Alfa där. Slutkom. Vad tror du för länge till Romeo Quebec? Klart slut. Vår emblem, hör du mig? MPX. Ja, jag hörde ju MPX. MPX, vår emblem, ni ska gruppera sen nere vid ladan. Ja, precis. Ja, ladan vid gul linje. Taget. Tack, MPX. Vi ska gruppera ladan norr om den här skogen. Norr om ladan? Nej, vi är ladan. Vi är ladan. Norr om för halt, säker vagn. Säker vagn. Det är en utställning klockan 11 från vagnen. Ni kan göra avsittning. Satt hot att sitta av. Vi har svärm bakom vagn, röd, vänster, blå, höger. Vi kommer, ni kan springa förbi bara. Vi kommer inte gå till en utställning. Check, tackar på bussen, Romeo Quebec. Måste gå och svaga om. Från Bravo Sierra, du kan ju... jag vet inte exakt hur det ser ut i skogen, men du kan ju satsa på... att hålla försvaret i Alfa-zonen där, så kan du ha patruller eller... då framskjutna gubbar i Bravo och... övre din Charlie som du kan dela med... Alfa på tog. Slå kom. Taget. Primärt. Alfa, sektorn. Ja, passar det riktigt vagnen. Du kan bara svänga. Snabba allt hotet, samma som mig. Ja, det blir bra. Och så tar vi en rundgång och så vänster upp. Vänster. Så det blir som en typ enorm U-sväng så vi kommer upp bredvid Sierra. Så ut genom skogen och så vänster. Ja. Förbannade träjävel. Ja. Ja, Sierra gillar upp också. Ja, vi kommer ut på Sierras vänstra sida. Säker vagn. Säker vagn. Motorn avsäng. Perfekt. Jag kan röra tågmotorn igång också, nice. Kom. Från Bravo Sierra, jag skickar upp... vad är det? Två delar ur November Lima upp till er. Så kan ni sätta dem och hålla östra stråket där. Sluck upp. Klar, slut. Bra att se det från Romeo Quebec. Romeo Quebec befinner sig öst om ladan, redo att läsa ny uppgift. Slutkom. Grymt, klar, slut. Nuff, nuff. Vi ska inte... Romeo Quebec, kom. Nej, jag var lite otydlig. Jag menade södra ladan, inte PV-ladan. Så jag har dig lite längre söderut. Så kom! Jaha, där! FM-8. Då får jag klart slut. Det är LZ Alfa alltså. Ja. Vi ska söderut. Nej, vi kan... före du kan hitta upp
vagnen 160 grader och så bara köra 160 grader. Hör framåt. Framåt, framåt. Ska vi ställa oss öst om banan här? Återbro. Du bara sa kom. Får man säga, hur många 148 har ni? Ser du ladan? Gå vänster av ladan så vi kommer upp med näsan på andra sidan liksom. Ja. Runt ladan. Det står ja. Inte skydd. Kan jag hyfsa slättning bakom när vi kanske backar ner för också? Ja. Där, du kan köra upp mot allt. Kör upp mot näsan så kanske vi kan gömma oss bakom jordhögen vänster om ladan. Ja precis, det kommer vi kunna göra. Vänster. Checka vapen nu. Vänster. Vi tar och går på ja, kör bara framåt den här linjen. En linje, 260 grader, gång fram. Lite till, lite höger. Så kommer vi närmare ladan. Så, framåt, framåt. Framåt, halt. Här borde vi vara rätt dolda. Stäng av motorn. Säker vagn. Säker vagn. Kan du verka med kanonen nu mot vägslutet eller? Mot slutet? Vägförlängningen. Jajamän, hela vägen, synliga vägen. Ja, det bra, bra. Rakt fram går över vägens säga, tror du att du ska kunna ha den då du sätter på ytterligare ett nät? Jag tänkte föreslå att så jag ekogruppen. Jag har ett gråttal. Och er en snabb kommunikation där eller, som ändå delar men vägen. Så ja, slänger med 9 takt på kanon 3 lämna vänster. Kom. Nästan 90 grader från den positionen, väldigt lite vänster. Fint. Kom. Medel till gråttal. Vi måste ett rått till allt på nät. Nu har vi en väg. Den kallas gatan, så är vägen. Gatan är alltså... Den andra vägen, den som går runt. Ja, grusvägen alltså. Ja, det är samma väg egentligen. Den går ju typ 162, 163. Från där uppe på den här byggnaden. För kännedom så har jag slängt... Jag kan säga byn istället. Det är byn, på 163 eller 700 meter. De som håller skog mitt. Ligger på alfanätet där, för snabb kommunikation med ett och alfa tror jag. Ja, så kan de synka lite om det. Skogsyd med nätstungen. Jag får ta gå till bra och finns på alfanätet. 200 grader. Och det... kan du stänga din lucka eller? Det går inte eller? Nej. Okej, okay, den är i vägen. Ah, okay, ja, okej. Ja, där har du dungen. Och det är skogen mitt på kartan med den skogen. Så vi har byn, dungen. Vägen, skogen, från vänster till höger. Så byn, dungen, det är de träna som är närmast här? Nej, det är den här stora skogen som benämns skogsyd. Men man ska inte ha flera som heter samma sak, vilket folk inte verkar veta. Okej, okay, skogsyd då, ja, okej. Okay. Ja, och det andra är skogen, skog mitt i skogen, skogsyd i dungen. Där folk sätter alfa är byn. Där Eko Alfa är i vägen typ, eller ja, där. Eko Alfa? Eko Alfa, ja. Det är ju där, vägen. Ja, ja, ja. Det räcker ju så. Egen trupp befinner sig egentligen överallt, så vi kan egentligen inte skjuta på någonting härifrån. Nej. Utan jag dubbelcheckar med dig först, alltså. Ja. Alltså från den här bra Sierra då har bra plutonen upprättat eldställningar. Då jagar vi ner till Charlie. Längs våra 1 markeringar. Vackert led. Västligt korset. Ja. Har du några frågor om någonting med Glossna när vi har tid? Kommer inte ända så mycket närmast 5 minuter tror jag. Nej, inte just nu. Jo, oh, faktiskt en fråga. Finns terroater i din grupp? Ja, nej. Vad heter det? Kan man skjuta ut rök med dem här? Jag kan. Som manchef är det. Ah, okay. Ja, okej. Men det är inget jag behöver sköta alltså. Vi ska blå till gång. Nej, vad kommer vi vara patrullerade? Om vi har missat bostad med fiende så kommer vi att göra halt. Sen kommer skytten att skjuta, jag kommer lägga rök och sen kommer vi backa på min order. Yes. Help, står det för. Halt, eld, rök, bakåt. Sen finns SR-boxen, sammanställt ett skytte vänster. Skottlossningar.
Jajamän. Ja, jag löper, men jag över. Du kommer inte kunna se någonting med jag. Jag ser det igenom dig, men... Skottlossningen. Jag kan inte se upp den. Fan, vi kan inte bekämpa pansarmålen här. Det finns inga pansarmål, men det var en TK-spel. Den dög mot vår. Det är bra att blanda Cesar bra. Uppfattat. Om jag vill skriva så betyder det att vi har passerat min spärrad av Eko Alfa. Kom. Är bekräftat. Möjligt att Golfa har fått en stöt. Oklart om de har passerat. Kom. Nej, men det var bra. Ja, så kolla om det. Eko bra. Romeo Quebec har sett rörelse södra skogen.
kan inte bekräfta fientligt eller vänligt sin att slutkom. Men vi har inte öppnat. Backa vagnen 5 meter. Och så riktar du upp näsan 200 grader, halt. Och så stänger vi av vagnen, slipper lyssna på den här jävla skiten. Säker vagn. Säker vagn. Ropa stånd eller skrika Stockholm. Det är jobbigt att lyssna på mot dig hela tiden. Ja. Check med dem. Det är Göteborg också. Jag får inte radio på november i Mals. De har chef, deras chef är vi framme vid 213. Be dem se åt dem och berätta vart de är som röst på. Kör. Man ska upp den här KSP eller Granatal eller? Ska jag ta det för en bedömning? KSP i den första hand som vi inte vet var egen trupp befinner sig i Burma. Ja. Spårljus för kyrkan. Spårljus för kyrkan, David. Nej, inga order. Ni har en chef bara som är uppe vid 213 så att han återansluter till er i skog nord. Kom. Jag har uppfattat att han har tekniska problem. Klart slut. Måste det vara Fox och Alfa som är strid? Fox och Alfa. Hotel Alpha i strid, vi kan ju kolla på deras hjälmkamera. Varför har jag inte tänkt på det för? Jag har inte det sett alls, jag kan inte se. Ja, det kan jag se. Ja, jag ser ju inte blå, men jag ser nere svackan bakom oss. Det är väl drygt sydöst. Jag vet att Lenor vi har desto bättre sikt. Kan det väl verka relativt bra söderut. Tycker ingen av dem verkar vara i strid? Nej. Golf Alpha verkar inte vara i strid. Berlin, Fox och Alfa. De är i byn, men de verkar inte visa. Varför vill de ha hem om de kan få in på fucking jävla... Folk som ser in i sektor C också. För det är lite glapp mellan er och Alfa. Ja men det är ju jävligt uttryckligen, skicka alla grupper till ett ställe. Hata från Alfa Sierra. Bra Sierra från Sierra Quebec, observera fordon på vägen, inkommande lingonstigen, klar slut. Slag, bra fråga. Lingongatan. Lingonveckan. Vi har en helikopter som skulle kunna flyga ut presidenten, det var en fob. Exakt. Men det skulle vara haft att hämta som FN. Men han behöver ju packa sina cigarrer. Ja, nej typ.
ingen sport då, vet du. Hur ser man jammkamera i C-tabben? Jag vet inte om du har den C-tabben eller om det bara jag som har den. Men det är allt få, så får man upp vänster sida vägen och plocka ner den där höga. Och så har du allt få? Allt H. Ska jag få upp en annan C-tab istället för varje C-tab? Kontroll på er? Nej, allt H. Du har ju hört 13 gånger nu, så att... Kommer kväll, kom! Du kan omgruppera och ta dig upp till Lävenskogsdungen, beredd trycka norrut. Tryck om! Vilken skogsdunge? Vid vägen uppe, behöver vi då. Lävenskogsdungen. Eller sätta bra. Det är uppfattat, för slut. Ja, vänd där. Vänd om vagnen 355 grader. Det är inte så bra att släppa det om Alfa har släppt det. Nej, men det är ju Alfas problem, för de har kunnat skriva saker om. Mm. Nu är vi nya i vagnen, så ska vi inte berätta vad jag tycker om Alfa. Hur ser du, har ni fått en ammo på backen än? Får jag jaga en område på Elsa Tafuber för tillfället? Tillägg där, du har ett stycke infanteristöd, 20-tal på väg mot Lingodalen, din skogkom. Tackar för det, er 04. Ja, jag är inluckad. Det spelar lite kort. Han berättar roliga historier. Ja, men. Vi ska se vad fan han håller på
Ni hör på det också? Ja. Ja, alltså det är skitsamma, ni tekniska problem här killen. Kroniko Bravo, om du hör det här november, så länge du befinner dig i Alfa, i Alfa-området, så kan vi inte skilja på dig och fienden, för det är så mycket skog. Rör dig söderut. Han drar. Han ska upp till kyrkanet. Från november, det är uppfattat att vi är pinned down. Klart slut. Och nu då, Rostra, har jag det nog bästa av det? Otebra, otebra. Du har sagt om. Bra, bra svar för vår provocera. Har du uppsikt på den där 20-talet infanteristen när du pratat om? Borde vara väst om det skulle komma. Så framåt, 50 meter till gång. Följ den här som väg. På sikt, eventuellt gör den stöd. Kom. Ja, taget. Taget till nere stil. Den här stöd som skulle komma. Taget, klart ut. Check. Kvick en stöd, skjut iväg 30 skott, så ni har jag och femman, alltså typ halva maget HSP, så rör det bakom oss. Före, halv. Check var. Check var. Hotel Bravo, 239 grader. 239. Mm, det borde vara... Alltså ingen sikt. Det är korrekt, jag fick precis in rapporterat att det är en teknik och en liten grej. Hemmavakten skjuter med ett stycke KSP, kom. Men jag vill säga från Rummy Quebec, Rummy Quebec vill underköra sitt skytte. Slut, kom. Hur många röker ute där? Jag kör, men du får avancerings... Röda, avancera höger sidan blå. Har du kvar på skjuter? Avancera genom skogen, klar slut. Före framåt. För rykt upp vagn 240 grader. Vi är på väg och hjälper er. Kan jag bara plöja ner träden? Nej, jag vet inte, jag tror träden någon annan, det är stenhårda, så kör mellan träden. Ja. Så bra till vår. Ja, och... Smala och mindre träd. Ja, ja, det går lite vänster. Fortsätt framåt. Kör rakt fram här då. Genom gattet här. Ja, jag ser det. Ja. Ska vi rök där? Ja, bra. Granatsprutan. Ja, var beredd med granatsprutan. Har du någon egen trupp i röken? Fråga så. Nej, vagn på skyttet. Två är med ett T kvar. Inte en bygge skytt kan avancera norr. Ja, fort fram. Bekämpa! Bakåt, bakåt, bakåt. Jag kan inte skjuta, det skakar alldeles för mycket. Jag måste stilla. Säker vagn. Kontakt neråt vänster. Med stora granen. Fyra kontakter ner, kämpare. Du har en till mer till vänster, stora granen. Tvåhundratjugosex grader. Ja, stora granen rakt fram nu. Grader. Skyttet avancerar. Skyttet är vid grön rök. Taget. Skyttet är 375 grader. 375. 70 meter på den här granaten. Det är massa folk här uppe alltså. Ja, jag vet. Bekämpa, men jag håller här. Rummet väg, kom. Det är här, kväck, kom.
prick den. Ja, bra. Då håller du utkik in i den där skogen, så... Här, kontakt på 90-talet. Vilken skog? Här, på 300. Nej, men nej, chauffören håller framåt. Du kan hålla... Ja, du kan, vi kan hålla... Vi backar faktiskt. Vi backar... före bakåt. Före bakåt. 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 Så, här står vi då. Mellan 0429 och 0429. Så är vi beredda framrycka. Ja. Var vill du ha oss nu för underkör? Vi 280 våra position. Rakt alltså rakt västerut, ekomarkering. Ja, i alla fall, vi kommer nog komma upp på din högra sida. För att inte ni ska ha risk. För framåt. Vänster. Ja, men vid stora granen då. Fällis. Ja, jag vet. Mot för halvt granatsprutat, 15 patroner in bland träden. Vilka träd? Var? Ja, där med höger. 3, 3, 5. Där ser jag, ser. Laddar. Ja, bra. Sen har vi 3, 10 grader. 3, 10. Kan inte finna sig. Skjuta, öppna. Ja, 5 skott in där ibland. Inte skott. Tråkigt av att vara terrorist. Jag ser ju fan. Vann. Har vi fiender någon mer chans? 240 grader, 240. 240 grader, före framåt. Skytte upp framåt. Nere uppe igen, ta skadutfall, oss tillbaka. Jag tror att jag kommer inte att hålla det här själv, jag tror jag behöver folket. Vår. Jag var då själv, vi stött på sjukvårdsligt material. Bra att se det, bra att se det. Ja. Kom. Ja. För det kan bra att vi får inget svar när vi ropar på dem. Vart då? Grader. Eller om de bara skiter i svar på våra sändningar. Kan du be dem att falla tillbaka?
Ja. Tror du vi kan radda den? Jag vet inte. Ja, det är taget. Jag försöker både kompanin här. Hotell. Men jag kan prova lite till. Ja. De är tror jag har war uppe vid vagnen fortfarande. Jag tror han ligger nere. 600 meter bort från oss. De ska vi försöka rädda han eller skiten? Vi kan inte gå fram under sig. Slutom. Växan. Bra, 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 bra. Jag filmar med S4 tills kan från Alfa. Från Alfa, vi har fiender bland oss. Det är fiender på väg in från väst. Ja, det är taget. Vi är beredda också. Vi har väl förlorat en vagn och tagit lite skadeutfall. Kom. Vi rör oss upp mot gul linje och försöker strama åt oss. Sluta med. Klarsätt. Teknikal, vägen, längs och tigen klart ut. Eko bra svarar. Vi har sjukvård här borta, eller jag kommer att gå på vatten igen. Du kan dra dig tillbaka från C-sektorn till David, eventuellt längre söder, så du får syn mot Lingongatan. Så kom. Ja, det är uppfattat. Det är fiende. Nordöst och skog nord. Finns mellan blåret, mellan blåret. Det är taget, vi får snabbt dra oss tillbaka mot till gul linje. Så få sikt mot Lingongatan och sen så... Ja, se till att ha uppsikt av bakgrunden och sen skrik dem och kommer till dem. Vi känner dom... Bravo Sierra hanterar November Lima och vi inte har någon som helst kontroll på November Limas agerande. Slutkom. Bra, så jag från Säkerberg, samma stöd, teknikal, teknikal, torsur i västlig riktning, Lingostig, klart slut. Återbra, återbra. Nu hör vi oss bakåt. Ladan, göra refill, därefter rapportera in. Taget, jag vill gärna flertal kontakter på min... Ska vi röra oss bakåt? Många till antalet, vi rör oss bakåt klart ut. Samtliga hotell, vi rör oss bakåt. Bakåt, bakåt, alltså, fri alltså, fart, ja. 90 grader, bakåt, bakåt. Quebec, rör oss bakåt. Ja, rör oss bakåt. Kan jag markera kaff med orange rökfaga? Moska Lima, Moska Lima. Får jag kasta röken och spiksen bakåt, 90 grader klart ut. Från Bravosera, behöver massa spräng i skog, mitt, sektor, eko, så kom. Skog, ditt sektor, eko, bravo, klarsligt. Färdställningar. Återbra, återbra. Bra, så kom. Från bra att säga, jag kommer spränga sektor eko i skog mitt, så stilla att du tar folk där nu. Slå, kom. Taget, vi är inte i sektor E, bara spränga den, klarsligt. Tjeka, alla måste ut ur sektor E, för de kommer spränga där nu, så alla ut ur sektor E, vi rör oss fortfarande bakåt, bakåt, bakåt. Eko bra, eko bra. Kom. Lägg honom nere. Säkerbäck, säkerbäck. Måväck, kom. Dela, Kebäck, kom. Från Bråsera, du kan dra dig ur österut och sen rycka upp mot Eko bra. Bra, babblan. Slå, kom. Klarslut. Kom. Jag är skadad. Tiden är numera inne i sektor B. Kom. Då fixar du själv. Taget, försök. Ta ja, fixar mig själv. Tillbaka mot ladan. Jag måste täcka här. Gör det. Taget, vi blöder och kämpar. Men vi kan låsa ditåt, klart ut. Fossa bra, fossa bra. Och skap. Okej. Okay. Vi håller ladan så länge vi kan. Tillvara, klarsätt. Status är på markering gul, eller blå linje, strax syder om HB1. Vi tar oss hela vägen till ladan, fortsätt mot oss. Jag skickar upp Sierra Quebec, vi får understöd er sen så när de är på plats så vidrar jag ur mot gul linje. Ni kan omgruppera på typ läbbiga skogsdungen. Slå kom! Jag fiskar. Repetera. Vi är Romy Jankebäck kommer att ta upp till er därefter. Den ger ur till Läbbiga skogsdungen. Taget, ni är så välkomna så. Klart.
Echo är i stream, kära domkom. Det är därför Sierra kan väcka på väg upp. Ta kontakt med dem sen, slå kom. Så bra, vår samma stöd, sektor B, klarskytt. Provocera, provocera. Fisk. Kom. Kom. Kostar du lever? Från november. Jag tar bara blod. Rätt fort. Två infanterigrupper på östra stråket på väg söderut mot kamergrupperna. Kom. Ladan där. Taget. Vad är på skå nu, kom? Kom, kom. Vi är under transport. Kom. Har du tänkt att man har så är vi strax sidor av HB1-markering. Jag kommer där. Jag kommer också där. Echo bra, Echo bra. Ja, sving full fart ut. Kom. Från Bravo, Sierra. Exakt, befinner ni, är ni samlade på din Z-markering eller är ni utspritta i skogen? Vi är på min position 100 meter rakt norr om min position. Uppfattat, så det är ingenting omedelbart öst om... En PEX, lever då? Då kommer vi kämpa det som befinner sig i den terrängen. Slut, kom. Fiskling, han har svimmat, jag fick det. Lever då? Ja. Ja, får se, får se. Rök ut. Räcker bra från särkväckning, skyttar... Omedelbart öster om er skogskanten. Vi kommer ner och kämpa dem, men ni vet att det finns motståndare där. Klar slut. Slänger ut rök. Ja då. Ska vi springa bakåt? Ja. Vi poppade precis rök, vi gick ner lite. Men ska vi röra oss ner mot ladan? Kom. Vi kan komma snabbt. Vi kan komma och plocka upp det. Vi är vid vita rök i princip. Och så bra att fortsätta stridskontakt sektor B, minst 7 bekämpare vänster eller sydligt om Lingonrock. Jag förblöder, jag behöver hjälp. Ja. Jag har Lingon och fisk rös bakåt långt som är det nu. Fisk och simma. Ja, jag har vit rök. Lever du? Taget, vi lever jag med från Mjukebäck. Jag har vit rök. Har du vit rök så gärna kasta det. Vit rök ut. Kom. Fått en bra gruppchef har gått ner. Tagit upp Romeo Quebec. Eller andra besättning. Grämmer tillbaka mot Lara. Ja, det blinkar väldigt mycket. Helt vitt och grått. Jag har väl lågt blod. Lite blod. Ja. Bra att säga från Säkerbäck, styrkontakt skyttar, nord, öster, 400 skogskanten och höjd i östra stråket, klart slut. Jag behöver också. Echo bra från Säkerbäck, försök dra er ur, det är massvis med motståndare som kommer norrifrån, de är inne i skogen nu, de bryter in skogen, vi har problem att bekämpa dem på det här avståndet. Bra sida, bra sida. Kom. För kännedom, jag tappat skog syd samt skog tjötan. Så kom. Jag ska kolla. Ja, det är uppfattat. Jag övergivit skog mitt. Håller PV-ladan så länge jag kan. Jag kommer ändå tillbaka. Det här är en grupp som sitter fast i ett allt. Skog i magasinet. Ja, då så. Kan jag få extra manhåll? Allt bra från officiella snabb lägesrapport, Alfa Sierra och jag vet, eller tappat skog syd samt skog Chutan, drar sig nu, de drar sig nu tillbaka till gul linje kanske. Ska vi röra oss bakåt? Foxtor bra, Foxtor bra. Jag håller om att fiska nu i ladan. Foxtor bra, Sierra. Hur länge till kan ni dunka ut skit från här innan ni börjar backa? Kom snart, så kan vi bara göra en timma till. Kom. Ja, massa skit. Det låter fint, så kom. Jag gör det lågt blodtryck. Är det morfin? Kom. Ja, vi tar inte ens mycket våld. Vi måste ner och måste få blod. Snyggt, tack. Jag tar morfin. Okej. Ja, jag får fan ta lite. Ska jag ta på färdigt?
På sista... Hoppa! Ja, vi ska... Jag får en AT-direkt när vi har något på den kommer in. Hoppa! Sierra Quebec, Sierra Quebec! Hoppa! Sierra Quebec, hopp! Bra, lämna all sin personal ur den skogen. Allt som är i skogen är fientligt. Skjut! Slut, kom! Det är fan att vi är nere och kämpar skjuttar i skogen just nu. Ska vi retirera? MPX, hör du mig? Jag hör Warp. Jag är till PV-ladan. Kommer, jag tror vi förlorar Poppa här uppe. Jag vet fan vad han tog vägen. MPX, ska vi backa ännu mer? Ja, vänta lite. Fan, jag vet inte om Poppa. Ser vi Poppa någonstans eller? Sikt, 270 grader. De skjuter jävligt nära nu alltså. Från bra att se, skog mitt är tom från friendlies, ni kan ha shooting gallery där och dra in lite skott och spränga kontakten ni ser där, Stockholm. Det tar ju ett hammare för e-bas att reparera, men nu vet jag det, förlåt. Hur många går det? Stiligt, tack. Mörklost? Ja. Vi får förbereda på att dra ner till ladan. Yes. Vad har du först den? Ja, jag har slut på ammunition. Ja, vi flyttar oss tillbaka. Ja, vi kan försöka dra. Ut med det, ut med det jag kommer ha. Väst ut. Använder min sista granat som gör lite rök. Rök ut! En fisk? Fisken är ut. Hoppas det. Rök ut då! Ja, nu är det bra. MBX lever i fortfarande. Hoppas. Kväck ner, kämpat, 10-tal skjuttar, skogen, fortsatt kontakter inne i skogen, koncentrerat till skog nord Cäsar, östra delen, samt mittre delen, klart slut. Det börjar ju överfältet, jag börjar kastar det. Hur går det, grabbar? Kom. Jag har precis fått rapporter om att båtar som landstiget med infanteri i närheten av Safehouse, alltså bakom oss, slukom. Ja, det är jävligt uppfattat. Har du möjlighet att kika på det, kom? Jag kommer skicka upp skyttegruppen mot Safehouse när jag säkrar upp det, slukom. Echo Bro. Kom. Från Säkerväg, har ni sikt på Lapporten norr? Ja, egentligen delta-delen där. Västra delen av delta. Frågeskom. Sänka. X! Svanik, kom. Kom! Jag uppfattar att vi har ingen sikte heller just nu. Vi har bara sikt på östra delen. Skolan, helt klart. Jag hör dig. Kom. Till slut, kom. Rör er tillbaks. Jag har fått så bra på explosionen. Skog mitt. De som ligger i skogen nu. De som sköt avslut. Slash ammo. Kom. Ja, bra. Vi måste göra rapporter om landstigning av fientligt infanteri nära Safehouse med båt. Klart slut.
Men vi rör oss tillbaka. Ja, jag får ställa. Ja, tillbaks snabbt. Bra, vad säger du? Från Säkväck, jag har observation på en kostym. Nisse som står här längs vägen. Ner mot Seifhaus. Vad gör han där? Klart, eventuellt är det presidenten som vill gå ut och se vad som händer. Inte hört någonting om Bekon. Jag fattar att jag lägger en C-tab markering på ungefär vart han står, men känns inte helt betryggande att han befinner sig här just nu. Slut där jag kom. Fox är bra. Fox, kom. Fox, kom. Från Bravo Sierra, ni får... Friendly kommer in. Friendly kommer in. Hallå, Mörkros. Tjena. FP2 markering uppe. Vi släpper Lingongatan och håller in mot skog. Stockholm. Söder rör sig mot ladan. Vägen om vi kommer uppe fast. Resten så håller vi... Hur är det med enfisk här? Det är bara tekniker så jag räknar med att jag kan hålla med skyttefordonen och halvvakna skyttegruppen. Stockholm. Tjena. I'm alive. Tjena boys. Tjena Eva. Fan, jag är typ skadad. Nu ska vi se, vad jag hörde så är poppen nere, övrigt blå hela rena. Det vet jag inte, de var ju i skogen ganska länge där. Vi... Jag hörde också hur du smällde här. Det fortsätter smälla. Check fixen mot nätet, tar befälet. Blå omgång rapporterar närvaro, kom. Det finns inga ammunition för våran KSP. Någon här ska kunna justera lite saker i lådan. MPX? Ja. Är det du som kan leka med lådan? Den där? Just det. Ingen
troligtvis inte då. Okej. Nej, FML är det. FML. Det finns ingen mer... Ja, det är området. Sky. Mörkerlust, här kom. Vi saknar 240 ammo. Mörkerlust är på explosivt. Det var ju surt. CZ-markering 0501, strax väst om markeringsladan. Fortsatt han fint som att det rör sig till sektor A, skog mitt, eventuellt också mot FP2-markering, norra delen skog A, klart. Alba, bra, så jag då får en rapport om att presidenten har livet evakuerat. Du har inte hur mycket ammo har du kvar i din bussasus? Coola nya till Europa. Presidenten har blivit evakuerad. Han har alltså uppnått vår uppgift. Han lever och glad. Fick med sig alla kostymer och cigaretter och guld för att gå runt för dem. Så han är nu på väg in efter en helikopter. Rakt efter riktning. Få sig en ring. Vi håller vår nuvarande position. Kör. Eller jag är egentligen två. Jag lyckas fixa stärkt ammo och lite GG ammo. HE, minst specifikt. Ja, ah, okej. Okay. Vem är det som bär på att gå i ammo? Det är jag. Ja, ah, okej. Okay. Hur tung är du? Ja, sniperskott ner då. Vad väger du upp till någonstans? Kontakt 160 grader. 160 kilo. Ah, okej. Okay. Det är på gränsen, men det får gå för nu. Det är vad jag väger per default. Aj. Vart har vi Nordan? Kan vi börja på kaptinet där tillbaka? Ja. Europa, alltså. Jag fick rapport om att presidenten har blivit evakuerad. Har du någonting som pekar på det som sagt? Nej, jag är här inne, men jag hittar ingen president. Jag är ett tag, det är ganska mycket att bli med en kopp. Men om han inte är där så var han evakuerad. Det är 270 grader. Men 270 grader är ganska mycket. Marvin är nere. Från bra, ser du, hade inte kom. Alltså 270. Ja, det kommer vara behov av ambition till vagnen. Ja, jag fick klara lite. Ja. Jag fick se en buss. Ja, jag får gå och hämta lite så. Ja. Det är ju Oskar Lim. Oskar Lim, vad sa du kom? Jag får bara säga, finns det möjlighet att få in ammunition för refill till min bank? Har du sjukvårdsmaterial eller? Först den, han gick ner. Ja, han tar det. Taget. Välkommen tillbaka. MPX, jag är tillbaka. Jajamän. Jag har prickskyttar i skogen så... Jag är på skottet. Ofta 60 mag gick åt. Provocera. Kom. Ja, vad var det som knäppade?
inte. Ja, jag ser väl bäst. Jag ser ingenting från man. Det är så jävla hög på fyrkant. Till oss, de kommer landa på Elsen och bra. När ni har helikoptern kan ni se exakt lugg mot tidigare kända kontakter. Ladan. Vi går in i ladan och ser vad som händer, vilken lyckas köra igen. Vänta, så hade vi någon KSP-ammo eller hur såg det ut? Nej, vi har ingen KSP-ammo. Tomt. Hur mycket har du? Vi har 15. Har du 5 kassetter? Ja. Har vi 50 kassetter? What? Jag har sagt det 5 gånger. Nej, ja, jag har 5 mag. Dela med mig. Kan jag få en mag? Ja, jag behöver en maskin också, jag behöver diska. Har du många mag? Jag har fan plundrat, vad heter det, lik på vägen hit. Jag har några mag. Men kan jag få ett eller? Så, om du kollar på kartan. HB3 markering. Det finns mag i ammolådan där ute också. Nej, inte 5.56, tror jag. Vi borde kunna backa in mot skogen markering, ja. Jag har 3 magasin i ryggsäcken och någon bara. Remarkering HB3. Där ja. Ska vi ta den? Exakt, vi går liksom bort så här och sen upp så. En båge. Ja, eller så kör vi bara blixtlås eller vad händigt. Nu är världens smutsigaste flyttnings. Då är vi svintrötta. Det känns ganska lugnt. Jag kör med för att landa. Check så att vi har en morfin. Jag behöver morfin och besöjt. Vi tackar. Hur ska vi bakom? Vi ska. Hej då. Oppe och försäljningen på väg in. Jag ska ju plocka på oss rökgranater. Sänk vapnen så blir du inte trött lika fort. Till att vi har
CB von den hör du skrik om. Så nej, jag hör att han svarar men sen har jag inget. Okej, han har sett två gånger till det, ni verkar ha problem med honom. Svara istället, vi har inte kontakt längre. Vi hade kontakt norrut i skogen i sektor D, men det var 5 minuter sedan. Så ni kan dra tillbaka till LZ7 var så kom. Fattat att vi drar tillbaka till LZ7. För rearm resupply kanske. Folk så bra, folk så bra. Per in höger. Är det inte våran vagn som står där uppe?
Vi framlägger det eller sätta alfa klass 1. Har Robert Kvekt fastnat och varit i skogen och åker hem för att tvätta av sig och hoppa in i vakt. Och ammunition till LZ4. Moskliv. Och hämta gammal ammunitionslåda. Men jag duschar ju innan loppet. Från ursprunget till skogen. Ja. Ja, men hörde du rätt så ska vi hämta Romy Quebec eller Quebec och de åker tillbaka till FOB och kör in en vagn själva, kom. Hej, var det? Hej. Ja, ni vill ha skjuts va? Har ni vänt upp lådan åt oss? Han har kläder på kanske. Finns det några kor så är de våra. Kor? Knulla kor. Det är ingen annan som är där. Vad vill du ha? Sko. 408 mag. 408 mag. Löser du reda? Jag vet inte. Det vad fan ska det ligga under? Vad fan var du på väg från Prometheus? Hit tror jag la den. Ja, det var den här då. Någon menar. Skulle vi hålla, jag vet inte, någonstans. Jag hörde att han sa ladan också, men vilken lada? Jag tyckte han sa PM i ladan. Ja, det tyckte jag också. Men det tyckte jag också faktiskt. Men nu skulle ni ha ammunition så är den här stället vi har. Nej, det ska vi inte. Nej, det var jävla BTV-ladan. Vilken jävla lada? Nej, vad fan är alla? De är ju LZFU bara allihopa. Och vad kallar du den du sa nyss? PV-ladan. Mm. Den är bäst LZ bra. Syns typ inte för den är i den här blåa linjen. Ja, men vad fan, vi var ju uppe. Men nej, det är ju ingen där liksom, så vad fan ska nej, men det var det vi skulle. Åh, ja. Det är mycket, men då har vi hemma. Det är därför man inte ska döpa saker. Det är samma. Vi skulle dit i alla fall så vi får springa dit. Ja. Ja, det där var ju fan kul. Ni ville hämta det och sen kör ni in en vagn. Ja. Då säger jag det, så de får landa här. Kom. Victor 1, Victor 1. Taget, så ska kolla på det. Yes, Iceberg som ska hämta ammunitionslåda på vid ladan kommer få landa då vi ska plocka med Romeo Quebec så de kan köra in en vagn till sig själva. Kom. Från Oskar, hittade en vagn i skogen, så behöver vi inte landa. Var det då? Ja. Check Malway, det finns en ambulans.
Är ni nere i stålan? Ja. Han var fan. Jesus, tur man inte stod i vägen. Har du lagt i turbon? Det är bara lasta alla ammunitioner hit. Från ett litet tag KSP. Check. Säger den till när den är full eller? Ja, jag vet inte fan. Hur mycket vi kan köra. Om alla kör 5 var så kollar vi sen. Vi har 24 rounds. Jävlar vad långt det här kommer. Ja, jag vet. Det är vi kommer hjälpa till. Vet du vad det är, Hassanon? Mm. Du interaktar med den här lastbilen. Det finns en knapp som heter Interactions där. Ja, och sen så, men när man ser om och så tar man rerun på den här. Tar man 24 i taget. Vi har väl gjort med 400 kanske, så att det blir 8 lådor med granater. Det är ganska många så. Bra att se det, bra att se det. Och så får man akta sig lite, för att precis som nu. Ja. Så känner jag att ställa mig med lådor. Får det spänn och slut. Dog du eller? Jaha. Oj. Man får vara försiktig med att man inte, den där lådan är livsfarlig när man tar på folk sådär. Det är fan helt jävla otroligt. Fysiken är här spelet. Ja. Ja, nu har jag en låda. Nu har jag en låda. Se upp. Kom. Jag går och sätter mig i vagnen och måste bara på sova snabbt. Ja, jag behöver också springa på muggen snabbt. Ja, jag sätter i vagnen. Ja. Den verkar vara full på kulskottet, men ja. Exakt, man fick inte ta med den. Känns att det bara fylla till den säger stopp typ. 24, hur fan är tiden kommer då? Är ni uppsittna bara två och hör mig?
Är vi redo? Ja. Vänta. Gunner, vad fan är Gunner? Jag vet inte, jag är igen. På 60. Okej. Så. Du kan framåt. Ja. Alla inne. Ja, det var det jag. Ja, vi kommer. Jag har infanterister och kör över. Kör fram till vägen om du kan utan att köra på fort. Nej, gör halt och säker vagn. Jag sätter emot branten. Säker vagn. Säker vagn. Nu kan jag ta ett av mig också om du vill. Jag har satt och fan två stycken innan vagnen eller så. Jag satt och fan två OS med min AK. Vill du ha ett mag av mig och eller? Ja, hur många har du då? Antar. Hur många har du? Ska kolla här. Jag har fyra. Men ja. Behåll. Okej. Okay. Jag gör uppsittning och... Ja, jag hämtar lite mag. Jag kommer också. Det är det vi vill. Va? Det är så mycket som helst. Vad står djur till då? Du kan ta en Black Hawk, komma in till en setup. Du bör... De är en Black Hawk. Va? Sorry. Fan vad sådär. Vi ska vidare med hela...
Nej, bara två. Ja. Vill du skjuta lite då? Ja, visst. Så kan jag köra. Vi kan byta. Så jag hoppar in i där bak så kan jag hoppa in i gallret. Ja. Skjut in. Tjena, Pex. Ja. Där sitter du fint. Har du problem att köra nedlockat förut, Marcus? Min vadå? Har du problem att köra nedlockat förut? Nej då. Nej då. Det är ju alltid, det är ju bara om det är lugnt så har man lite bättre uppsikt om man kikar upp. Men det var inget stort problem, var det inte? Jag tänkte, för när man är nedluckad så kan man köra på två olika sätt, eller se på två olika sätt. Jaha. Det ena är att du typ sitter i tredje person och så ser du ut genom alla luckor. Jaha. Den andra är om du trycker på nollan på numpad så ser du genom ett, typ som du såg i Warrior. Ah, okej. Okay. Ja, då föredrar du att se genom alla faktiskt. Nej, föraren har prismen, nästan inte prismen, men... Jag har fönster. Ja, fönster. Den här måste vara den sämsta vagnen någonsin byggd, alltså. Fan, alltså den här är inte ens rolig, det är hellre Loves eller Patria eller vad som helst, liksom. Mm. Den här är ju bara typ kanske bra i Tanoa, liksom. Mm, om ens det, den är skittråkig. Jag fan tyckte inte jag såg någonting. Vapensystemet är ju rätt bra när det är liksom... plus amfibi, det är ju väldigt behövligt på Tanoa. Skjuta granater in i skogen istället för att skjuta pil, typ. Men M2, det är kulsprutan. Ja. Och det andra är granat. Magnetgranater, den har du typ måste ha 100 meter i egen grupp för att kunna använda. Samt när du skjuter nu. Så hjälper det inte att lasra, utan då lasrar du bara avstånd. Du ställer in avstånd på page up, page down. Samt att när du siktar så siktar du in på zoom-knappen, om man säger så. Då får du upp siktet, annars så har du inget sikte, om man säger så. Nice. Du kan zooma två gånger. Eller en gång. Så att säga. Så gör så här, typ, får du sikt på fienden, lasra om du är osäker på tab, så får du upp avståndet, så är det bara att ratta in det på page up, page down sen. Ja. Fan vad nice. Ja, men. Bara att brassa. Ja, granatsprutan är lite vild så att tänk på det. Ja, jag märkte det när du sköt, skaka. Ja.
Ska jag ta på mig en 37 till nästa gång jag hoppar ut och bara take that bitch. Hela blå på en sida här, det är lite coolt faktiskt. Hör du fiska? Hela blå på en sida? Jajamän. Bravo utgår mot FP2 och rycker sedan framåt längs med blåmarkering. QLEB1 nyttjas ända som QRF understöd. Har alla apisk så? Ja. De som inte har apisk så. Ni kvarstannar tills behovet finns. Hör du vad han pratar och lyssnar? Okej, jag kan nästan vara till och med på väg. Vi får se. Förhoppningsvis ryker bra Foxtrot. Det är bara att rycka fram kontoret på vidare. Ja, så är det ju fullt att rulla. Det här upp. Ibland stänger man av alltså. Det är för mycket. Jag såg det. Skit. Ja, sist hade ju ett tag. Tosnätet, kompaninätet, gruppnätet och kursetag. Det är ett jobbigt att lyssna på. Ja, så hade vagnarna kunnat underkört hela er. Vad vill säga, vi är Oskar Mark om 2 minuter. Så bara snabbt bygga om våra hammis. Yes, RPG-skytt tror vi. Oskar Mark står för on the move. Ja, det var 3 ganska snabbt sekventiella skott. Men det gjorde inget skott. Det är det som är så konstigt. Ja, det var i alla fall 3 typer av raketer om det var ATGM eller... Alltså de gjorde så lite skada man ser. Alltså en RPG ska ju sluta med bara skitvagn. Men det här är ju alltså... Jo. What? Ja, oh, hej. Provocera, lös huvudstriden och tar ut till Lingongatan som har skjutsat av Robert och Johan. Att det var slut. Provocera frågan om hur mycket BK tar bra och framlyckas bädda. Slut, kom. November, kom till oss. Snart slut. Säkerbäck. Säkerbäck, kom. Provocera, du har framåt framåt. Vi kommer dock göra snabbt halt vid granarna Lingongatan. Ja. Ja, vi kommer köra ett B-svap, släppa av skytt B-svap. Därefter rör oss till QL, markering, invänta att det här anfallet ska lyckas. Lyckas det inte så kommer vi understödja. Annars ska vi köra eller? Ja, följ på bara. Vi kommer utgöra en quick reaction force. Hör du? Kommer prata? Då får jag lite bra från säkerväktaren där. Sätt in ett ljus och hörs då bättre. Han ville då bara visa pistolen där. Objektiv County, ute till väst. Ja, då kommer vi göra snabbt. Där ska vi söka igenom om vi ska rensa det eventuellt fiende träningsläger. Vi kommer att framrycka till BS-FAP, där sitter skyttet av. Vi och The Roll och Foxtrot Bravo kommer sen att vandra till BS, FPHB1-markering. Där lägger vi tung nedhållande eld in mot objektet. Foxtrot Bravo kommer sen att flankera ut, gå söderut och
sen gör de avancering i objektet. Så att vi har en relativt enkel uppgift i box och bravo som gör hästjobbet. Okej, Quebec, ni vad gör de? Vi kommer att kupera QL-EB1-markering och bara en quick reaction force. Nej, vi ska ha skjutit på BSVAP. Det är fattat bra att betala på väg. Vi ska köra sist eller? Ja, det är min uppfattning. Jag vet inte riktigt vad vi kan vänta oss faktiskt. Jävligt dålig underrättelse. Eventuellt vapen gömma. Området ska rensas. Så att du kommer antagligen kombinera lite grejer. Du hörs skitdåligt när man står upp. Alltså ingen lyssnar på vad du säger, så alltså, du vet inte. Alltså jag vet inte, jag får igen. Ta det på radion, du har ju inte radio här. Ja, eventuellt vapengömma, objektiv coating. Så vi ska alltså rensa av dem, vilket betyder att samtliga kontakter är fientligt. Gör halv, snabb halv, stanna på vägen. Fientliga och hemskt, jag får ta avsikt. Klockren civil, en man i solhatt, shorts, eventuellt en hawaiiskjorta. Perfekt. Missfire. Bra från Sökeväg, då är november med oss. Vi fortsätter framåt. Sköt vi missfire? Ja, jag tror det. Eller om det var november. November i strid. Ja, vi plockar upp dem precis. Jag vet, men är de i går va? Nej, de är framme. Ja, jag ser. Jag blev för jävligt förvånad när de tagit i åren. Fan, du måste jobba på 90-vagnen nu, MPs. Det här håller inte. Nej, jag vet. Sälkan är ju långt framme för mig, alltså. Right, Hotel Bravo, snabba in. Den här är fan sämst. Den låter lite gött, ändå. Ja, alltså, det är bra ljud, men den är hemska av en chef. När vi kommer till FAP. Ja, det kan jag tänka mig. Jag kan inte zooma. Det är bättre att locka ut musiken, typ. Jag fick ett walk-in med automatiska bilen. Jag kommer vidare. Vi ska bara hålla på den här vägen. Ja. Säkra på området. Hitta den där vapengömman. Ja, vi kommer köra den här vägen rakt fram. Vi kommer komma till en fyrvägskorsning i en bil. Här framme. Inte den här bilen, utan efter. Jajamän. Vad ser du på oss här? Har vi spräng med oss då? Front row, vi har spräng med oss för att kunna spränga vapen. Gör vad han kom. Front row, på din ord och rapporterar vi och trycker av sprängladdningarna på vapengömman. Slå kom. Skitet upplockat eller? Jag hoppas jag. Jag har sedan berömmer fisket för att han tänkt i förväg, men han tänkte gjort det överhuvudtaget. Ja, jag visste. Ja, skitet upplockat. Jag sa det precis när vi hoppade in i vagnen. Perfekt. Då kanske du får meddela det. Du sa inte det. Leon kan inte spränga bladningar. Vi kommer att spränga grejer. Nej, jag vet att Leon spränger. Fan, laggar det mycket fel eller? En del. Lite grann. Sten. Men jag laggar det rätt mycket alltså. Eller liksom så smålag hela tiden. Fattar du att köra den här banan med stridsvagnar? Ja. Ja. Schysst. Schysst bana alltså. Schysst vagnstid. Ja, verkligen. Perfekta kullar och skogsbryn och sånt. Kurbling kommer köra på Genesis, så jag tycker han gör ett bra jobb faktiskt. Jag ska se om han var ny. Han är nu vet jag, men hur ny han är. Jag skulle göra en DVD-slitvarskart nu. Var det Malet på Divers? Ja, fuck yeah. Så det finns inga roliga slitvarnar som Red får. Det finns ju inte T90 i sådana anledning. Jag ökar haften så kommer det kapp lite här. Alfonsera.
vet vad det betyder på franska. Berg, sen vet jag inte. Jag har ingen aning. Jag tror att det bara är berg och sin knacken och bara ett namn. Halt! Har vi lite mer än en kilometer kvar? Ska köra alla? Ja, följ på dem. Men de gjorde ju halt mitt i. Säker byggt? Ja. Japp, vi sitter här. Jag tror att vi sitter här. Ja. Det är FAP står för. Men alltså. Vi ska inte fappa det. Vi ska inte fappa avsittning. Ja. Det går svar på det. Stabilt. Jag tänker inte parkera den här och sen bara gå. Ja, sen läsa tanken. Tänker inte parkera vagnen och sen går vi. Kuren kommer gå till kuvelmarkering och vänta där. För jag har quick reaction for a smak och 5-3 man. Fråga på det. Va? Ska vi avsittning först? Fan, var lite snäll vår ämne, fan. Okej, jag vet, men vi ska ha en PS-fapp där vi inte ska lämna. Jag tror inte att typ EB ska lämna sina fotbollen heller. Nej, det är konstigt. Skott vänster. Skott vänster. Vår är här. In i skogen. Ja, riktigt upp på en kanalskytt, 190 grader. Det har flyttat upp när vi var vill. Alla bra på Sierra från Säkväktor. Jag får stanna vagnen, jag ser inget. Nej, vi kommer inte stanna vagnen, vi kommer fortsätta. Okej. Okay. Ja. Det är Men jag observerade utan alla vänster. Ja. Allt annat känns jävligt plåtigt och rysk liksom skräp. Det här är ju jävla skräp, va? Rysk? Vad ja. Fan snackar du? Ja. Vad såhär ihåligt skönt. Ska vi fortsätta ha fram här eller? Nej, vi ska göra förberedt kylt fots. Halt. Bäst fots. Säkervagn. Säkervagn. Avsittning. Satt och sitta om. Blå höger och allt där. Allmän klar när ni är bakom vagnen i skydd. KSV point, samt jag skjuter av. Bra att se från Romekubik, Romekubik. Har slutat skyddet där framme i spreda. Slutkom. Om du besvärar dig, yes. Ja, för jag har bara luckan rätt i ansiktet annars. Ja, men då kör jag ner luckan. Jag måste nästan ändå lucka upp fram den där kikaren sen. Ja, jag kommer inte skjuta, jag ser någonting istället. Skjuter skogen i rakt västlig riktning. Feta markeringar kommer. Klart. Rakt framför oss. Fin kontakt på 70 grader.
över några friendlies här nu, va? Nej, det finns inga friendlies här. Är någonting eller? Fortsätt framåt. 220. Kom ut på vänster sida. Höger, höger. Kan vi få mer kraft i området? Eko bra om ni kan ta upp. Vi får skjuta en linje bakom oss. Slut. Eko bra så utgång. För en halv. 280 grader, 280 grader. Använd 275 grader, 270 grader. Ser du? Typ 70. Ja, jag ser. Han blir använd nedkämpad. Använd gransprutan i området. Lös. Ingenting, jag skiter i vad jag sa klart. Säkert hänga på kön. Skjut sig en stacka skott lite överallt in där bara så du håller ner dem liksom. Ja. Dra några salver liksom. Ja, det är så det är liksom. Ja. Så. Akta vänster. Upp på linje. Som en linje liksom. Jag kommer inte ha gradtal nu, utan det får helt enkelt... Vår... Ja. Ska gärna vilja ha en annan eldställning, jag vet inte vad nära QL här. För bakåt. För halvt. Ta ut vänster 50 meter, eller bredda ut vänster typ. Typ så var jag, så. Rikta upp höger. Med de här buskarna typ. Vi har en trädung mitt i synfältet. Vi har den till vänster sida av träna. Rött! Vänster, rakt fram, 270. Ser du röken 270? Ja, ja. Lägg därifrån och så bara mata dig så kan salva därifrån och ja. Höger bara. Ja. Nej. Slut, kom. Vi gör så du har fritt fram med era kul i vätmarkering. Längre västerut också. Explosionen är två... 60 typ. Staldjupet i kurvan och klart slut. Rakt väck. Römmet tre, kom. Jag avser ta kurvan 100-200 meter längre fram. Understöd, alternativt följ på i rörelsen så tar vi kurvan. Jag uppfattar att jag inleder att kvarstanna. Klar slut. Använd TKSB nu och bara mata typ 5-6 skott in på vissa ställen liksom. Bara så trycker ner dem. Misstänkta mål. Ja, 11 misstänkta punkter. Från väst mot öst, klar slut. Tack. Dra en kväg från säker väg fram QL1.
Rikta höger med buskagen för. Fortsätta fram eller? För halt. Bra från. Säker väg till det. Tar det här till att han är på plats. Hotel Bravo, är han Kia eller Lever? Har du frågat så? Jag har riktigt på det. Han är mycket på det. Han har backat ner lite. Jajamän. Det är uppfattat, jag understöd att jag är hotell Foxtrot, klart slut. Före bakåt. För halvt. Vänd upp vagnen 110 grader. Uppfattat. Högsta sätt. Yes. Sen kommer vi komma upp mellan HB, FB, BS måste ju leva. Nej, vi gör så här, vi kommer upp här istället. Rikta upp vagn 205 grader, 205 grader. Skit följer på med tornet klockan 12. Yes. Jag ger ett svep. Men jag tycker inte Levikas skogsdunga, tycker jag inte det verkar finnas någonting. Jag ser inget. Rikt upp 230 grader. Pratar du med mig nu? Ja, 230 grader. Före 230. 230. Bara framåt 50 meter typ. Rakt över. Bra, bra, bra.
Jag ser rörelse på cirka 180 grader. 180 eget skytte. Eget skytte är på alla sidor. Ja. För bakåt, till vi ser vägen där, det följer vägen höger. Om du som skytt känner att vi måste bekämpa någonting så säger du bara halt helt enkelt. För eftersom den här kan jag vara noll stabilisator. Ja. Ja. Halt. Halt. Bekämpa bilen 278 grader med TKS-ben. Bra, tjena, fråga om ett vecklum och ett bekämpare teknikal. Bra, tjena. Teknikal är bekämpad. De rör sig till fots. Lite framåt, kör lite framåt. Lite framåt, lite framåt, lite framåt. Halt. Halt. Skjut, bekämpa, mätkulspruta, 10 skott. Helikopter. Har du grader? 305 grader. Helikopter, höger om huset, längst till höger. Bekämpa. Vi har nog fyra. Grader. Grader. Jag ser inget. 285 grader. 285 grader. Andra sidan huset. Kammen. För framåt. För halv. Bekämpa. Laddar om. Ja, ja. Det finns skyttar där, lägger mot spruta. Ja. Då är helt i stånd. Uppfattat.
Ja. Jag ser ett granatrör bakom en gran, 145 grader. 145? Hur långt bort då? Ja, 200 meter. Ja, du kan bekämpa med T-Kosten. Jag har inga friendlies där. Nej, bekämpa med T-Kosten mot den här platsen. Lägg på granater också, med gransprutan. Två granater med gransprutan som spänner igenom och död. Friendlies 180 grader. 180, men det är 500 meter ut. Ja. Jag har inget friendlies där borta. Hör du bakåt? Korsat Bravo, vi har skyttar som kommer in från öst. Emma nere, klar skytt. Hör du halvt? Ja. Ser du någonting? Inte just nu, jag kikar. Jag tar fan eld. Ja, jag har ett träd i vägen, så jag har ingen bra sikt. Tar du framåt? Allt. Kom, jag har skytt. Nej. Jag har skytt 262, är den levande skytt eller död skytt? Det verkar död för den försvann igen i marken. Så ska vi inte bli det som att leva. Men det är uppfattat att vi har... Vi kontrollerar i princip objektivet med fortfarande skyttar runt omkring. Vi bara springer skiten och gitta. KT. Halva och brosera. Jag har en kontakt på 100... Kan det vara 100... Nej, 190 typ. Något vitt som ligger på marken. Ja, då är han troligtvis död. Vi har ingen trupp som rör sig in där nu. Ja, jag kraschar mitt gamer. Ska
Alla kommer från sedan sedan.